tangerna, vad fan är de någonstans då? Vet du vad pengar jag tänkte? De organiserar köttfärs. De måste ha fel tänkt. Jag har en plan! Är det lysande, Sika? Jag har en plan! Ja, det är lysande. Jajamensan! Ja, men låt nu Anders få berätta planen. Planen var att vi skulle få äta, har vi fått äta. Vad är man här för här? Vi klagar på 20 minuter på en restaurang. Nej, men lyssna nu, grabbar. Vi klagar på 20 minuter på en restaurang. Nu är det på personalfest och nu börjar jag koka potatis. Va? Nej, ska vi köra. Men öppna upp den jävla bästa botten här. Ja, jag har gjort. Vad är det? Det står där, jag vet exakt vad som är. Vem fan har tagit den? Det är inte det. Raka pitten. Ja, raka kuken ska jag åka. Och så köper jag fyra jabba och så går jag ner och tar med mig, henne med mig hem. Fyra jagar också. Nej, men då är jag hemma. Jag är hemma. Och sen tar jag med henne hem. Och sen tippar jag på att vi tar lite lugnt. Kanske köper en ny. Och sen så tar vi och börjar dricka lite jabba. Och sen börjar vi klä av oss. Och sen börjar vi hålla på. Riktigt snöskindad ska vi. Klockan ni måste lägga av, sen ska jag måste duscha, sen ska jag inte tandväg. Men du har planerat den smutsiga natten. Va? Du har planerat den smutsiga natten. Det blir, det var fan. Jag menar såhär, alltså, tjejen är gammal, 22 bastad. Men alltså, jag stod bara och grena så här för det bara luktar jag jävla sex om det luktar sex om jag var helt galen där uppe. Hon bara slet med min lägenhet. Och alla tjejer stod ute med skedet, jag knallade på honom då. Jag såg världens skönaste igår. Pojkar, ni ska inte bli som mig när ni är gammal. Jag vet, jag är gammal. Du får ni gammal, det är bara dumt. Så sen ramlar de lite. Du är inte gammal. Va? Du är inte gammal. Jag är nästan 60. Jävla Judas. Va? Din bara rinner rom såhär. Du har ljugit. Jag tror det var 5. Eller 45. Jag är snart 60, bara. Det ska vara bra. Det är många som säger att det är ung, va? Du ser inte på 60. Nej, jag är mest på 60. Men det skiter väl, oj, jag gasar ju bara. Det är bara gasar och roligt det. Det är då man sitter så här på och så tänker man så här. Men fan, tänker man så på den här tjejen. Fan, vad skönt att den var här. Och då får man vara tanken. Men om man satt på den och känner på den, då vet man. Åh fan, det var helt. För fan, den här tjejen är ett stentors på honom. Stentors. Utstrålar, ren jävla kåthet, ingenting annat. Ren jävla fuktig fitta, bara luktar om det. Hela tjejen också. Hela tjejen bara luktar kåt. Oh. Ja, det är inte bra. Ja, inte för mig som man är utmanad, absolut inte bra. Vi kan prata om det. Det bara stank kåthet på mig. Sitta ögonen på honom. Det var liksom ingen såhär, knulla för två och bara döda ögon. Och så bara, jävla när man knulla ögonen på honom så bara... Vänta. Hon vill ha kuk eller? Ja! Nej! Alltså hon var som ett djur typ. Precis! Hon var som ett djur. Hon var helt jävla vansinnig. Helt galen. Jag menar, alltså, min tjej som är städant, alltså, kan jag, hon stod utanför på andra sidan dörren. Men så knullade henne. Ja. Vänta. Så förstår min natt sen då? Ja. Ja. Den här såg ingen god. Hon var helt vansinnig. Och sen han sa... I said, I don't pay for sex, I said, no, don't pay, just come in. Jag betalar aldrig för knulla, alltså. Ibland, är du dålig på knulla, då brukar vi kräva betala. Det är säkert. De betalar dig för sex? Ja, det har hänt. Det har hänt. Pengarna tillbaka har du väl fått någon gång? Ja, det tror jag. De betalar mig för att jag knullar dem. Det är samma sak. Nu står det inte våra storplayers som sitter... Egentligen så är de inte här nu, men så sitter på stolarna omkring dig. Ja, men tänk dig, han med två tjejer upp. Två färs jävlar. Gick vi och duschade. Sen upp på soffan. Så ligger han så bara bytväxlar såhär. Fan! Kom ut med handduken hängande. Kom ut med handduken hängande. Nej! Jag ska ju duscha. Då tog jag handduken. Så hänger handduken.
kul. Det är bara för att impa lite grann. Va? Kan man hänga handduken på kukingen när vi kör? Men var det samtidigt som det här med... Ja, du vet. Ja. Då hängde handduken på kukingen lite grann. Har du sitt till? Ja. Då har man respekt med sig, vet du. Ta här, kan jag hänga upp. Men jag tog så jävla mycket bra. Jag käkade 4 stycken bland på en gång. Kuken stod i 5-8 timmar hela tiden. Fy fan. Jag vet inte, jag tar 2. Jag ska inte åka då.